Utställningen Segerns pris, slaget vid Narva 1700, ska öppna i oktober 2018 här på Armémuseum. Och till dess ska 28 fanor och vimplar vara konserverade och utställningsbara. Fanorna är tagna av svenskarna som troféer under slaget vid Narva mot ryssarna. Vi ska här följa konserveringen av tre föremål. En strälserfana som är bemålad på båda sidor, tillverkad av sidentaft, och de olikfärgade delarna är gjorda i intarsia. Den andra fanan är en dragonfana som är tillverkad av kinesisk sidendamast och mönsterformerna är gjorda i intarsia. Den är också bemålad på båda sidor. Den tredje är en liten lansfana, eller vimpel som den också kallas. Den är tillverkad i sidentaft och också bemålad på båda sidor. Fanorna har skador som behöver åtgärdas. De har deformerats när de under lång tid hängt uppe i Riddarholmskyrkan. De är mycket smutsiga och trasiga och de har ljusskador som syns som diagonala strålar på duken. En del av måleriet är ganska så stelt, så i gränsen mellan den bemålade och den omålade ytan är materialet extra känsligt, med bristningar som följd. Intarsia i textil innebär att mönster och figurer bildas genom att tyg i olika former och färger sys ihop med en överlappande smal söm. Intarsian har här lett till deformationer av fanduken för att det uppstått dragningar i sömmarna mellan de hopfogade bitarna, framförallt i zigzagmönstret. För att göra fanorna utställningsbara behöver de konserveras. De behöver ett stöd i form av ett nytt tyglager. För att kunna applicera ett nytt tyg på fanan måste den bli ren, eller i alla fall renare och slätare. Tidigare, när fanorna tvättats i vattenbad, så har måleriet skyddats från vattnet genom att det täckts med bivax som löses upp i balsamterpentin. En effektiv metod som skyddat måleriet men är hälsovådlig och gör måleriet mörkare, och bivaxet går aldrig att få bort. För att få mer kunskap om materialet och för att kunna utveckla lämpliga konserveringsmetoder reser jag till Riksantikvarieämbetet i Visby med de tre fanorna omsorgsfullt packade. För att som gästkollega få hjälp av kollegor på Kulturarvslaboratoriet att analysera materialet. Väl framme tog små prover både på måleri och textil. Här tas prov från inslagstråden i väven på strälserfanan. Och här tas ett prov av guldfärgen i stjärnan på dragonfanan. För att få tydliga tvärsnitt av färgproverna göts de in i konstharts och härdades i UV-ljus för att sedan slutligen slipas. I mikroskop går att se hur färgskikten är uppbyggda. Det här är provet från en av änglarna på strälserfanan. I mitten av provet syns det röda silket i varv på inslag omgivet av en tunn grundering och sedan färglager och utanpå det ett guldlager. Här är samma prov i UV-ljus som gör det lättare att urskilja vissa detaljer. I USB-mikroskop testades måleriets känslighet för bearbetning och vatten. Här förs lite avjoniserat vatten på strälsefanan och över ytan rullas en bomullstops. Små, små färgflagor lossnar. För att kunna våtrengöra fanorna på ett skonsamt sätt utan att använda bivax testades cyklododekan och ett mikrokristallint vax för att se om det var tillräckligt vattenavvisande och skyddande av färglagret. Cyklododekan är ett syntetiskt vax som avdunstar efter en tid och mikrokristallint vax gulnar inte på samma sätt som bivax, men det går inte heller att få bort. Limmet paraloid B72 är olösligt i vatten, så testet gjordes också att använda det i kombination med de två vaxerna. Paraloid B72 används bland annat som skyddsfernissa av måleri. Ett vattenlösligt tusch målades på sidan och konturerna på tuschstrecket fylldes i med blyerts. När tuschet torkat täcktes det i olika varianter. Med cyklododekan på ena sidan, på båda sidor,
Ett lager, två lager, cyklododekal med paraloid B72 ovanpå och så vidare. Här täcks tuschen med cyklododekan som löser sig vid 65 grader och behöver föras på relativt snabbt för att inte hinna kallna och stela. Att föra på paraloid B72 kontrollerat är svårt. Den flyter lätt ut över kanterna på cyklododekanet och ut på sidentyget. Och där går den ju inte att få bort då utan lösningsmedel. För att se hur vattentät de olika varianterna är droppas vatten på provlapparna som sedan täcks med filterpapper för att torka under en glasskiva. Här kontrolleras proverna när de torkat och då går det att se vilka varianter som kunnat skydda tuschen och vilka som färgfällt. För att mer noggrant titta på resultatet av de olika behandlingarna studerades provlapparna i ljusmikroskop. I mikroskop går det enkelt att se om tuschen färgfällt utanför blyertskonturen. Resultatet visade att cyklododekan i ett eller två lager endast hade mycket små färgfällningar och de som också hade paraloid B72 inte fällt alls. Men där paraloiden hamnat bredvid tuschen går den inte att få bort. Tanken var ju att den enkelt skulle kunna lyftas bort när cyklododekanet dunstat. Med mikro-XRF går att göra icke-förstörande materialanalyser på ett mycket litet område. Här på helgonets harnesk på strälsefanan tittade vi på den silveraktiga färgen som visade sig vara blyvitt och glorian visade höga nivåer av guld. Vi tittade också på materialet i vimpeln som färgen i örnvingarna och på dess etikett. För att undersöka bindemedlet i måleriet användes ATRF till IR-kartläggning. För att kunna köra instrumentet måste detektorn kylas med flytande kväve först. Ett ingjutet färgprov sätts in i FTIR-instrumentet och resultatet indikerar att både grunderingen och måleriet är gjort med ett oljebaserat bindemedel. Det visar också på kaolinit som är vanligt i grundering och även bly påvisas. Vi undersökte också de ingjutna färgproverna i svepelektronmikroskopet för att titta på metallinnehåll och kunde konstatera guld, silver, koppar och bly. Det är också intressant att titta närmare på inslagstrådarna från strälsefanan i svepelektronmikroskop. En stubbe med inslagstrådar monteras in. Och här är en av de blå inslagstrådarna. Fibern är i dålig kondition och har många brott. De små skräppartiklarna på tråden visar sig innehålla aluminium, kalcium, kisel och svavel. Förmodligen föroreningar från när fanorna var utställda i Riddarholmskyrkan under många år. Tester att undersöka silkets draghållfasthet gjordes som visade att de sköra trådarna hade bara en bråkdel av sin ursprungliga styrka kvar trots deras relativt bra utseende. Resultaten indikerade också att de blåa trådarna var kanske lite bättre bevarade än de gula. Efter alla analyser och undersökningar var det dags att packa ihop och resa hem till Armémuseum. Jag vet nu att måleriet är oljebaserat och därför inte löser sig i vatten, men jag vet också att måleriet är ömtåligt. Att sidenet i strälsefanan är riktigt, riktigt skört. Och jag vet att cyklododekan kan skydda måleriet bra från vatten. Nu ska fanorna packas upp och konserveras. De ska torrrengöras med försiktig dammsugning och en torr mjuk svamp. Här rengörs ena hörnet på strälsefanan och mycket smuts följer med svampen, men det måste göras försiktigt så att inte silket skadas ännu mer. Och här dammsugs vimpen försiktigt med minimunstycken och rengörs sedan försiktigt med en mjuk torr svamp. Måleriet rengörs med saliv på topps. Måleriet är ju mycket känsligt, men smutsen är viktig att få bort av både estetiska och bevarande skäl.
Vimpens smutsiga frans på strumpan rengörs med tops och avioniserat vatten. Det smutsiga vattnet sugs upp av läskpapper och fransen reds försiktigt ut. Dragonfanan dammsugs också försiktigt och bearbetas med torr svamp. Den här fanan ska vattentvättas i vattenbad på det mer traditionella sättet och måste förberedas inför det. Sidentyget är i relativt gott skick men mycket smutsigt och skrynkligt. Fanans stång har tagits loss, men även strumpan som stången suttit i behöver tas bort för att fanan ska kunna konserveras. Det är viktigt att markera var på fanduken strumpan suttit så att det går att sätta tillbaka den på rätt plats igen. Området närmast strumpan är trasigt och fragmentariskt. Fanduken läggs försiktigt ner i tvättbordet på en skiva så att den enkelt ska kunna vändas efter att ena sidans måleri täckts med cyklododekan. Cyklododekan smälts i vattenbad och eftersom det snabbt stelnar när temperaturen går ner måste det värmas på ofta. Cyklododekan förs på måleriet med en pensel. Här täcks partierna med guldfärg och oljebaserad färg in. Färgen och guldet riskerar annars att lossna under våtrengöringen. De svarta konturerna är målade i gouache och färgen har gått in i sidenet och inte känsligt för mekanisk påverkan som det andra måleriet. Och det är förstås inte heller vattenlösligt. Fanan vänds sedan försiktigt och måleriet täcks med cyklododekan även på andra sidan. Det parti på fanan som är mycket trasigt med små lösa fragment täcks under tvätten med en gles polyesterväv för att inte skadas ytterligare. Våtrengöringen påbörjas. Fanan blöts med avioniserat vatten med en liten mängd tensid och en försiktig svampning påbörjas. Fanan sköljs noggrant för att få bort smuts och tensid. Vattnet svampas upp och proceduren upprepas flera gånger med nytt sköljvatten. Även dusch används för att spola bort tvättvattnet. Efter sista sköljningen svampas så mycket vatten ur som möjligt. Polyesterväven tas bort från det ömtåliga partiet och nu gäller det att försöka få fanan och de trasiga fragmentariska delarna i rätt position. Det är ett tidsödande moment att se till att fanan återfår sin ursprungliga form. Som hjälp för att få fanan vinkelrätt vid uppsvampningen spänns en tråd upp över korset. När sidenet väl är torrt går det inte att forma om det utan att blöta det igen. Fanan får ligga och torka i tvättbordet. Här är tvättvattnet och de olika sköljbaden samt svamparna som användes vid torrrengöringen. När fanan väl torkat krävs stor försiktighet för att få loss den från tvättbordet där den sugit fast ordentligt mot underlaget. Den nytvättade och torra fanan placeras under ventilation för att cyklododekanet ska avdunsta så snabbt som möjligt. Det tar cirka 3 veckor och sen vänds fanan för att cyklododekanet på andra sidan ska kunna ventileras bort. Strumpan till den gröna dragonfanan tvättas separat. Avioniserat vatten och tensid används. Strumpan i ylle är mindre skör än fanduken och klarar lite mer bearbetning. Nu är det vimpens tur att bli slätare och renare. Eftersom måleriet är känsligt vill vi fukta upp sidenet i vimpen under kontrollerade former. Bara försiktigt blöta upp tyget utan att måleriet blir blött. För att bäst kunna känna hur mycket det går att manipulera väven arbetar vi utan handskar. Direkt under vimpen ligger ett läskpapper för att fånga upp smuts och fukt. Och där måleriet är har läskpappret maskats av med Mellinex för att inte fukta upp måleriet i onödan. Mellinex är en plast som finns i olika tjocklekar och som används för olika ändamål inom textilkonservering. Vimpen slätas ut successivt och läskpapper trycks mot ovansidan också för att få bort smuts. Tyngden sätts ut för att hålla de rengjorda och utslätade delarna i position. Efter ett tag plockas tyngderna bort och läskpappret tas försiktigt bort. Nu när vimpen blivit lite renare och slätare ska den behandlas under tryck på sugbordet för att få ett ännu bättre resultat. Suget på bordet har satts igång och Mellinex rullas ut över vimpen med ett tryck på cirka 40 bar. Tills den torkat för att sen när den är slät få ett stöd av ett nytt tyg som gör den starkare. Här börjar slät och rengöringen av strälserfanan. För att skydda måleriet från det avioniserade vattnet använder vi istället ett cykliskt silikon här, cyklometikon D5, som repellerar vatten och som dunstar bort efter 2 timmar.
Borden längs med flygsidan är allra trasigast och det tar lång tid att försiktigt rengöra och släta ut den, och det måste göras i flera omgångar. Avioniserat vatten svampas på och på undersidan ligger läskpapper som suger upp det smutsiga vattnet. För att fragmenten ska ligga kvar och hålla sig släta läggs tyngden på innan Mellinex läggs uppe på och sugbordet sätts igång för att torka borden och få den slät. Tyngden sätts på igen vart efter Mellinex rullas av. Smutsränder bildas i gränsen mot det område som inte rengjorts ännu, så dessa får bearbetas successivt med avioniserat vatten och tops. För att kunna ha kontroll över den trasiga borden och få den hanterbar efter att den slätats ut och tyngden har tagits bort, sys borden in i Mellinex. Här kan vi se när ytan närmast helgonet sätts under sug och tryck. Lägg märke till det buckliga trasiga måleriet i helgonet som också ska slätgöras lite senare. Efter att partiet legat under tryck och blivit torrt rullas Mellinexet av försiktigt. Det gäller att se till att de små fragmenten inte följer med. Alla veck går inte att få ut med hjälp av sugbordet, utan måste få lite specialbehandling med avioniserat vatten och värmespatel efteråt. Efter slätgörningen gjordes måleriet rent med avioniserat vatten på tops. Nu ska fanor och vimpen få ett stöd av kreppelin. En transparent, fin sidenväv som behöver anpassas i färg till det den ska täcka in. Det kan bli många provfärgningar för att träffa exakt rätt färgton. Målet är att kreppelin ska synas så lite som möjligt. Hela dragonfanan ska få kreppelin på undersidan. Men eftersom den ena halvan av fanan är mer skör och trasig än den andra ska bara den halvan lamineras. På den andra halvan sys kreppelinet fast. En 15-procentig vattenbaserad limlösning blandas till för det infärgade kreppelin som ska prepareras. Limmet rollas på kreppelinet så tunt som möjligt. När limmet torkat lossas kreppelinet från teflonduken och nästa steg är att lägga på den limpreparerade duken och att få den i rätt position på dragonfanan. En av vimpens sidor ska lamineras helt och hållet. Lim rollas ut tunt på kreppelin och när det är torkat lyfts den preparerade väven av teflonduken och sen gäller det att placera in den på rätt plats på vimpen. För att kreppelinet ska fastna på vimpen måste limmet aktiveras med värme. Mellinex ligger mellan spaten och kreppelinet som skydd. Kreppelinet har klippts till och dess kanter viks upp så att de kan limmas fast på vimpens andra sida. Till den sida av fanan som inte laminerats anpassas kreppelinet efter fanans former så att kreppelinet får den färg och form som till exempel ett palmblad som ska täckas in har. Mellinex läggs ovanpå fanan och former på palmbladet ritas av. Plastmallen klipps ut och konturen av mallen sys med långa förstygn i polyestertråd på kreppelinet. Sömmen görs så att tråden täcker hela konturen så att tråden kan smältas fast med en lödpenna och förhindra att kreppelinet fransar upp sig. Därefter läggs det färdiga kreppelinet på fanan och sys fast. Därmed får fanan en förstärkning av kreppelin från både framsidan och baksidan. Likadant med området runt draken på vimpen. Vimpen är laminerad på hela undersidan och runt den lilla draken har en bit kreppelin förberetts för den andra sidan. För att kreppelinet inte ska täcka draken och störa upplevelsen av måleriet har drakens form skurits ut ur kreppelinet. Också här har en polyestertråd lötts fast längs med hela kanten. Det som syns som en svart kontur. Kreppelinet nålas först fast och sys därefter fast. Och så här ser det färdiga resultatet ut. Här har fanor och vimplar just monterats in i valvet i utställningen och längst till höger ser vi den färdigkonserverade vimpen. När dragonfanans duk är färdigkonserverad ska strumpan sys på igen och den gamla placeringen finns kvar genom trådmarkeringarna. Det visar sig att strumpan behöver förlängas då den tidigare sömmen hade dragit ihop fanduken mot strumpan. Strumpan sys fast med kaststygn.
Den gröna dragonfanan är färdigkonserverad och monterad. Nu ska vi följa hur strälsefanan får ett stöd av krepelin. Från ena sidan lamineras de mest sköra och trasiga partierna. De limpreparerade bitarna är anpassade i färg och form efter fanans intarsia sömmar där de olika färgfälten är sammanfogade. Här har den yttre borden redan laminerats och ett av de blå fälten längre in på fanan ska lamineras. För att komma åt en sida som ska lamineras och för att kunna få det limpreparerade krepelinet på plats vänds fanan upp över en rulle och det tillklippta krepelinet läggs ut. Än så länge är det Mellenex på krepelinets ovansida som skydd för det kladdiga limskiktet. Och placeringen av krepelinet kontrolleras. Krepelinet nålas fast för att hålla sig på plats samtidigt som Mellenexet rullas av. Och nu rullas fanan ut över krepelinet som alltså har den klistriga sidan upp mot fanan. Nålarna som håller krepelinet på plats plockas bort vartefter. När fanan rullats ut över det limpreparerade krepelinet måste ovansidan kontrolleras och justeras så att fragment och trasiga partier ligger bra. När allt ligger korrekt är det dags att aktivera limmet så att det fastnar på fanan ordentligt. Mellenex rullas ut som skydd för spaten och sen förs den cirka 70-gradiga spaten över ytan. När fanan är färdiglaminerad har vi vänt den sidan uppåt som har laminerats partiellt och rullar sedan på krepelin som är sytt i ett stycke så att hela fanan får ett helt stöd. Lamineringen gjordes ju bara på de mest trasiga och sköra partierna. Krepelinet slätas ut, nålas och sys sedan fast. Strumpans trasiga parti får också ett stöd av ett nytt tyg och de trasiga partierna nålas ned och sömnadskonserveras. Även på den här fanan ska de mer skadade partierna få krepelin som stöd från ovansidan. En mall ritas upp och klipps ut. Här har vi valt att vika in kanterna på krepelinet istället för att löda dem i polyestertråd. För att kunna få en skarp vikning är det enklast att vika och pressa upp kanterna mot Mellenex som ska vara av en kraftig kvalitet. Kanterna klipps rena så att sömsmånen blir lagom bred. När krepelinet är färdigt att läggas på måste det försiktigt tas loss från Mellenex-mallen. Det kan annars lätt deformeras. Krepelinet nålas fast och en lång, tunn, mjuk nål används för att sy fast krepelinet med förstygn. Fanan är färdigkonserverad och ska nu monteras inför utställningen. Eftersom revorna i måleriet i helgonfiguren fortfarande är öppna behöver de hållas ihop under utställningen då fanan ska ligga på en svagt lutande skiva. Därför monteras magnetskivor in i skivan som sedan täcks med ett sidentyg som är skonsamt mot måleriet. Nu ska strälsefanan placeras in i utställningen. Den är fortfarande mycket ömtålig och momentet med att få över den på sin skiva i monter måste göras försiktigt. I överkant nålas fanan fast med tunna insektsnålar. Det finns ju fortfarande revor i måleriet som ska hållas ihop med magneter under utställningstiden. Här provar vi hur de förgyllda magneterna fungerar och om det går att få ihop revorna med hjälp av dem. Magneterna fungerade och den slutliga lösningen var att de också kläddes in i krepelin för att inte vara alltför synliga. Och här ser vi den färdiga montern när alla fanor och vimplar kommit på plats.